Tack så mycket för att ni har kollat. Nej, vi är inte klara än, för fan. Vi är inte klara. Ja. Vi är inte klara än. Nej, vi är inte klara. Alltså, jag vet inte ens vad jag har lust att köra med den här längre. Nej, inte jag. Det är mycket roligt att köra så här. Vi håller just nu på att starta ett här spel. Ja, det heter det. Ta bara en jävla tid att starta spelet. Åh! Nej, men du är utanför bilden. Du är utanför kameran. Och du är innanför kameran. Jag låter och tjäna jävla massa pengar även att jag är sämst på att göra låtar och låter alla andra göra låtarna. Gissa vem jag har? Och det gick. What? Eller? Ja. A very small portion of the... It's a condition. It becomes a momentary loss of consciousness when using certain kinds of flashing lights. Kanske... Chapters. Oj, det finns fan många chapters. Ja, vi kör inte med kontroll. Ska jag spela med kontroll? Eller vissa ska jag spela med kontroll, men andra går inte. Till exempel. Kör dot cross här. Melee weapons can temper... Melee weapons? Holy shit! Du, är det här typ ett skräckspel brought to real life? För då hade man ju kunnat slått monster, eller hur? Åh! Vänta. Det kan säga hur det är så. Vad är det nu? Var är det mest din kärlek? Jävla. This is where daddy grew up. Initial. And what's your language? Yes, this is Daddy's hometown. Yeah, that's 60 FPS. Oh, I've done. We just never got around to it. Never got around to it for the 13 years I've been alive? Sure. Well, you always asked about your grandfather, and now you have a chance to meet him. I just think he might be disappointed. Maybe he's changed. You know, I believe anyone can change. Yeah, I hope he's changed. Otherwise, it's gonna be a short trip. Mom, I gotta go to the bathroom. We're almost there. Can't you hold it? No, I gotta go. Will you come with me? Oh, alright then. Come on. Är vi pappa? Vi är pappa. Vi är daddy. Jag tänkte om det var pappa eller storbror eller bror. Nej, vi är daddy. Är du säkert bra? Vi är daddy. Oh, nice. Sensitiviteten är så hög så det är bra att man är dåligt. Jävla höga reflektioner. Den var fin. Ja. Den tar vi. Red. Matthew, please read this letter before throwing it away. I'm done. And before I go, I'd like to see my daughter, Ivana, granddaughter, and you. I haven't seen Ella since your wedding. And Ed, God, even longer than that. You have Ed right here. Våran pappa, då. I know I was a bad person. I know how much I hurt you and your mother. And I know that I can't fix anything now. I know I messed it all up. I wasn't the best father. Okay. I was barely a father, and I was barely a father-in-law or a grandfather. Too much time has passed for me to be able to fix any of that, but I still want to say goodbye to you all. Sometimes in life, we go down a road of no return. I went down that road. That was my choice. But now, I just want to see you before it all ends. Come see me at Sugarcliff. I'll wait for you. I'll hold out until you arrive. Your father. P.S. If you don't catch me at home, Mrs. Bauer will tell you where to find me. You remember Libby, right? She lived across from us, on the corner of 4th Street and St. Patrick. Jaha. Det var här inne vi satt, alltså. Det var jävligt trångt ju plötsligt. Ja. Åker vi tåg? Öppna upp dörren. Eller var det öppna? Interact med vadå? Ja, vi åker tåg. Men jag tänker, kan man inte... Ingenting annat. Men är det interact? Sådär, ljud.
utan att han hade gjort det så att man ser att det inte startar om. Alltså förstår att det åker för evigt, ser det ut. Då åker man förbi berget, flyttas berget hela tiden. Nej, det gör det inte, eller? Nej. Eller? Jo, det gör det. Nej. Eller? Det känns fan. Jo, man åker fan. Ja, för det kommer ja. Till berget där. Ja. What? Ja, oh, vad alltså. Alltså, vem orkar vänta till någon för att ta bort för att allt ska gå förbi? Mm. Nej, okej, jag får inte gå in där. Jag vill inte gå dit här, man ska. Jag vill gå dit man inte ska först. Vänta. Är det här menar jag? Det där ser jag. Bra ut. Fast ja, det kan ju också se ut som mark om man vill. Så att man kan gå hit. Om man kan sprinta. Jävlar också. Du tror fan att... Droid kommer krascha. Ja, eller någonting sånt. Ja. Man kommer inte träffa sin pappa i alla fall. Det... ja, kanske. Jag tror kanske. Det här var om... ungjäveln och morsan kommer, det är kan man öppna upp den också? Ja, då ska man in och vet. Tycker jag, vänta, vad kan läsa grejer här på? 1979. Vilket datum är det här? Det här ser ut att vara väldigt nutid. Ja. Bara något om det. Jag gissar på att det är nutid. Ja. För tåget ser ut som ordentligt. En Fedora. Lucky Stars. Cigarettes. Side-guy. Oh. Class A cigarettes manufactured by Compton Tobacco Company. San Francisco, California. 20 år och äldre. Cigarettes. Vad står det där? Domestic blend. Aha. Så det här är klass A-cigaretter. Fan, jävlar, det är hög kvalitet alltså. Det är fan good shit. High qualify. Vad borde du kunna vinna upp då? Oh, jävlar, ser att alltid, det är suddigt, men sen när det laddar upp så ser det fan asbra ut. Fizz. Fizz. Vad är din favoritdricka? Min favoritdricka är fizz. Vilken är din? I mean, Ziv. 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 Hallå dotter, om jag som min alltid. Jag är en cyborg som kan springa. Nämner inga namn här. Vänta, vad toaletten är här? Eller nej, det är det man säger toalett. Jojo. Super Jojo! Super Jojo. Ja, super. Helvete alltså, det här är good shit alltså. Jävla högt upp det var. Det där är inget shit. Nej. Det är inte, det är inte så högt upp egentligen. Nej. Kanske bara jävligt kort. Hallå, är det en dotter där inne? Ja. Dining car. Ah, fan, jag ska gå till armen. Alltså, är det någon på det här jävla tåget eller vad fan är frågan om? Nej, alla har ju gått därifrån. Varför kan man bara gå in på något? I do not get it. Fan, jag hatar alltid så här i spel, i skräckspel, så är det alltid tungt på människor. Ja. Det känns inte bra. Det såg bra ut om man inte såg det här. Vad är lina? Det är bara en massa stolpar. Ja, du. Detta skulle kosta 20 euro. Ja, det kostar 18, tror jag. Creamy peanut butter, oh yeah. Spliff. 7 gram protein per serving. Holy shit alltså, 7 gram. Jag tänker att jag äter hela jävla burken på en. Man kan läsa allting. Vänta. Kan man... jag vill bara... så. Nutrition facts. Protein 2 gram. Sugar 21 gram.
fiber, 1 gram sodium, 1 damage. Det här går fan milligram, här är. Ja, det här går fan knappt att läsa. Kolesterolvärde 0 meg. Jag kan också läsa total fat less than 25 gram calories. Så fan. Det är ändå så jävligt coolt. Ingredients made from roasted peanuts and sugar contains 2% or less of molasses, fully hydrogenated vegetable oils, mono and diglyceride salt. Ja, det där är ju bra. Det är inte någon jävla palmolja. Ja, den är full också. Aha. Vad står det där? See nutrition information for fat and saturated fat content. Det är jävligt coolt. Hur många spel har det? Det här spelas. Men det är askul om man kan läsa sådana grejer typ. Mm. Det känns som att man är i verkligheten det. Alltså. Det är det som jag playtime med det här spelet. Mm. Oh, nice. Sitter och läser alla liksom paketter. Fan vad varmt det är. Oj. Crossword puzzlers. Crazy fun time express. Eller press. 57 page blowout. Only 1.99. Åh, vänta. Det står någonting där. Jag har skrivit saker där inne. Fuck, man kan inte läsa det. Okej, det var allt. Linkcon. Ja. Det står någonting lite där. 1990 crazy for time press productions. 1999. Eller 1990. Det är alltså deras komponent. 1990 crazy for crazy fun. Crazy fun time press productions. Ja. Men vi får fan veta vilket datum man är i nu. Mm. Åh, finns. 85 cent. Jag har inga pengar. Den låter. Ljud inte den förra. Gin Cagney. Ska det vara Jim Carrey? Heter han så? The Glasses. Jag vet inte vilken film det är referens till, men någonting är det säkert. A film by Reggie McHaggis. Starring Jim Cagney, Betty Carr's, Craig Vacos. Music, det är för någon Elmer heter Goldstein, faktiskt. Elmer Goldsteins screenplay by John Kaluta. Produced and directed by Reggie McHaggis. Strong language, they are rated. Restricted. Och det där lilla går inte att läsa. Jag tror inte jag hade kunnat läsa det där heller. Fast då så här nära får läsa. It's here! Vet du vad? Blind night. Vet du, om det sitter reklam för sådär en dator, då är det här nog fan typ 1990. Är det 1990 så? Alltså? Fast vi vet inte hur länge det här har suttit här liksom. Nej, jag vet, men jag tänker om det finns i tåget liksom. Jag ska ju se i alla fall från 1990 och uppåt här i alla fall. A Luke Benson movie, The Cleaner. Luke Benson. Är det min? Fan vad läskigt det blev direkt ju. What the fuck? Det blev asläskigt. Åh, jag får rysa ner. Va? Och fy fan vilken äcklig atmosfär det var. Vad hände? Ja, vi kanske åkte under en tunnel. Men det ryker där borta. Ja, men det såg jag innan, men jag tänkte att det var typ en kokare eller någonting. Mm. Vänta, vi hoppas på det och sen läser vi allting så länge. Pennywise! Och så bara exploderar allting. Pound foolish. Pennywise och pound foolish.